Så duktig. Nej, sitt. Rätt så. Stanna kvar. Stanna kvar. Fri. Ta den. Aj. Bra. Du är duktig. Stanna kvar. Ta den. Aj. Du är så duktig. Kvar där. Bra, rätt så. Aj, bra. Ta den. Aj, med. Duktig kille. Kvar. Rätt så. Ta den. Nej. Bra där. Duktig kille. Stilla. Duktig. Rätt så. Rätt så. Ta den. Rätt så. Den är kvar. Den är kvar. Rätt så. Ta den. Rätt så. Du är duktig. Rätt så. Oj, så. Du är duktig. Okej. Ligg. Kvar. Ta den. Rätt så. Rätt. Jag har glömt klicken. Jajamän. Rätt.